Nu är bilden 11 över och för vi en gång till runt i Flensburg. Lyckan där i Flensburg. Iron är så färre. Flicka hem i morgon. Att det var så gluggen am eller vad det är. Checka det ut. Det här är bara idyll för alla pengarna. Glücksburg. Alltid det att Glücksburg. Ja, det här. Nu är vi i Stigsnäs kustbatteri som är kanoner som blev uppförda i 1801 till 1814. Det testet kallas Englandskrudge. Så det är ut här så tjocka kostar ser ut nu. Det är vi renoverar nu och vi är uppe offentligt i nästa år 2019. Det är en väldigt hygglig väver att gänga ut här till. Och redan jag ser runt om min öra. Det är från blåbär. Är det blåbär? Är det riktigt? Det är meget hårde. Det är något på äggmålen. Nej. Får det rätt 20 på bara smälta. Det är så förbannade flor. Sådana flor nu man får inte in fri alltså.
dejliga heitstrand. Nej, jag blev lyssnad med rejer Arne för hem. The best seats in the house. Yes. Efter färjan. Bilen jamar vill starta nu. Strömra, men han säger bara klick klick klick. Så piloten Kurt han kommer och hjälper mig att starta bilen. Kan kom piloten när världen sprugas till? Ja.